paragraf 93, rapport från nämndens ledamöter och ersättare. Och där finns det tre stycken rapporter. Vi har Johannes Lund, Rosanders gård och dagverksamhet. Ska vi börja uppifrån er? Per Ryd, du verkar villig att prata lite. Definitivt inte. Beroende på att jag ska, har inte besökt Johannes Lund, jag ska göra det. Jag ger rapport i november. Okej, okay, så. Och det är ingen annan som har besökt Ros, eller Johannes Lund? Nej. Tog du det förra gången? Ja, men det står. Ah, ja. Yes, då tar vi det senare. Då går vi direkt in på Rosanders gård. Då är det Mats, va? Jag tar det, Mats. Jag tar det. Jag tar det. Jag tar det i november. För jag ska göra ett särskilt besök. Okej. Ja, då kör vi Mats då. Varsågod. Okej, jag och Per, vi gjorde ju då ett besök på... Mikrofonen kan jag sätta på där. Vad sa du? Mikrofonen. Ja. Jag och Per, vi gjorde ju studiebesök, eller besök på den 14/10 den här månaden. Och det kan man väl säga, tyvärr var det ju inga anhöriga representanter på det här mötet, men det var ju ganska väl besatt med personal i alla fall. Det gick ju fort då. Och det gick ju fort. Det man kan väl säga så här, det är ju att man har ju ett himla bra go i den det här på Rosanders när det gäller verksamhetens bedrivande. Och chefen här gjorde ju ett mycket, mycket bra intryck, tycker jag i alla fall, på henne. Hon är väldigt engagerad i hur man tar hand om det här. Och jag gjorde en del anteckningar här om det här. Och de var ju mäkta stolta över att de var första hemmet som uppe fick testa det här nya systemet. Som vi skulle fått en orientering om idag. Ja, man har exempelvis nu när det gäller på specialkompetensen för personalen på undersköterskenivå, så har man alltså 5 stycken nu som har så att säga specialkompetens. Och där man kan väl säga att det var, det löper på, och man delegerar, tycker jag, på ett mycket föredömligt sätt uppgifterna, ger ansvar och följer upp också att man det här ansvaret genomförs, så att säga. Problemet så att säga, som man var väl, det är väl combine, att rapportera i combine i systemet. Det beror mycket på att man har inte kanske den databana som man skulle behöva. Det är främst visar sig de äldre som har problem med att sköta det här. När det gäller behandlingen av de här de som vårdas där, så kan man säga att man försöker hela tiden ha schemalagda aktiviteter för dem, vilket ju är bra. Man försöker också att då av och till skaffa, se till att man har lunch i trevlig miljö. Och när vi, den dag vi var där, så hade man haft lunch i en speciell avdelning där. När det gäller aktiviteter så är det ju, man försöker med tipspromenader, man har tipspromenader, man har uteverksamhet och man har den här fina trädgården som man på sommaren utnyttjar och går ut i och så vidare. Och man försöker ta ut dem på vandringar i Tummelsta helt enkelt, och på det viset få kunna komma ut. Ja, sen kommer ju fram här att Tornberget här kommer under nästa år att måla om på utsidan. Det är hög tid för att göra det. Köket ska repareras.
det håller inte riktigt måttet så som det är idag. Och man hade väl när det gäller det interna underhållet så hade man väl problem med någon målare som inte hade gjort jobbet ordentligt, så att det fick man göra om. Men Kronberget säger det att de försöker hela tiden att hålla renoveringen löpande på de här. Jag har något att tillägga. Nej, det är helt okej. Det är helt okej. Ja, det här, jag kan väl säga, som eftersom det här var första besök, jag ska ju normalt inte gå ut på de här, va? Men eftersom jag inte kunde så följde jag med. Och jag måste ju säga att jag blev ledningen framförallt imponerade på mig, hur hon så verkligen har tagit sig an uppgiften att få upp Anders status, kan vi väl säga, för att den var väl inte. Den har legat lägre, om ni säger så, sen att han var tillbaka. Vad kul. Bra, tack för den rapporten. Så vi går då går vidare till dagverksamhet. Margareta, varsågod. Jag har varit på anhörigträffar på dagverksamheterna på Parkvillan och Källan. Och båda kvällarna började med Kristina Olacci som chef för dagverksamheten presenterade verksamheterna. Och hon tryckte på hur viktig synpunktaning är. Hon informerade om värdegrund och värdighetsgarantin. Sen så visade personalen på alla aktiviteter som finns på verksamheterna. Och det är helt otroligt. På Parkvillan hade man lagt upp lappar med alla aktiviteter. Och jag räknade att det var över 50 lappar som låg där. Och mycket av dem var ju årstidsstyrt. Men det var väldigt, väldigt mycket där ändå. Och vi som var på Parkvillan fick möjlighet att måla på sidenskav om man ville. Och vi fick pröva på taktil handmassage, heter väl jag. Och vi fick se en vävstol och uppställa. Det är faktiskt lite imponerad av att man ger sig tid på att sätta upp en väv som tar så mycket tid. Det är inte bara att slå, utan det är allt förarbete tar ju väldigt mycket tid. Så det var roligt att se. Och egentligen var väl samma program på Källan. De visar också alla sina aktiviteter. Och där ger de ut en lokal tidning som heter Käbblan. Och alla som är med på dagverksamheten fick då göra sitt till. Kanske, ja, fick hjälpa till med tidningen. Det var ju riktigt roligt att se. Det var lite matrecept och vad de gör för någonting där. Och det var fint, tycker jag. Och jag måste ju säga att det är ju sällan man hör så mycket beröm från de som deltar i någonting. För alla berömde personalen, inte ens maten var fel på. Då var det nog fel. Ja, det var inte roligt att höra. Men det kom fram en anmärkning, men det var inte på lagverksamheten, utan det var på Sirius färdtjänst. Som tydligen är väldigt, väldigt dålig. Men det vet ni om. Men för övrigt var det helt fantastiskt. Otroligt positivt. Tack så mycket. Har vi ytterligare någon rapport? Det har vi inte, va? Nej, vad bra. Kan vi då lämna punkten 93? Då är det paragraf 94. Frågestund för nämndens ledamöter och ersättare. Anette, varsågod. Tack. Jag har en fråga. Frågan är om det finns några åtaganden från kommunen avseende nya vård- och omsorgsboende, och då tänker jag då på Lillängen och Tuvvägen, till exempel köpa platser. Eva, varsågod. Svar nej. I nuläget inget. Och där har vi varit konsekventa, kan vi säga, mot alla som söker upp oss, för alla vill ha någon form av grundgaranti. Och då visar vi bara vår volymutveckling som varit och den som vi tror på sikt, så får de själva bedöma om de vill investera eller inte. Bra, några ytterligare frågor? Ja, ja. Margareta, varsågod. Jag blev lite förskräckt igår att titta på text-tv, och då har tydligen Socialstyrelsen gjort en undersökning som gällde det som är på äldreboendena. Och då kom man fram till att det var väldigt många som kände sig så otroligt ensamma på de här boendena. Och det berodde bland annat på att när de fick mat in till sig så hade personalen så bråttom, de hann inte prata, inte säga någonting. Och sen så stod det också att de hade hörlurar på sig när de delade ut maten. Och då tänkte jag, det är väl ändå inte så här i Haninge.
Marci, vill du svara på den? Alltså, det är sällan någon får äta ensam på rummet om den själv inte önskar. Det är klart att vill man inte komma ut och behöver man inte det. Men jag har den känslan, alltså jag har sett och jag har också hört från Hennings, att man brukar ordna väldigt bra sociala, alltså ja, att det, man äter tillsammans och att personalen sitter med dem och äter pedagogiskt måltid. Och hörlurar har inte jag sett på mån, så att det stämmer inte på våra boendar. Jag tror det är någon själv som skulle tillåta det. Nej, inte hos oss. Det känns bra. Tack så mycket för det. Har vi fler frågor? Nej, kan jag lämna den?